Välkommen till skamstocken och det är inte vilken skamstock som helst idag. Berätta Viktor, varför är den här extra speciell? Anledningen är att det är den största skamstock som vi har kört någonsin. För det är inte bara en person, utan det är 266 personer som ska sitta här, skämmas och kanske få ett ruttet äpple kastat i ansiktet. För det är nämligen de 266 riksdagsledamöter som röstade för militäravtalet DCA med USA. Något som jag anser vara bland det absolut största, om inte till och med det största förräderiet i Sveriges historia. Och hur kommer det sig? För att det innebär en fullständig kapitulation och att man överger Sveriges självständighet och Sveriges neutralitet. Vi låter en främmande makt placera sin militär i stor skala på svenskt territorium. Vi avsäger oss rätten att kunna döma de som begår brott. Vi avsäger oss rätten att i praktiken kunna kontrollera vad det är för vapen de placerar på svensk mark. Så risken finns ju att de placerar kärnvapen här utan att vi vet om det överhuvudtaget. De kan använda Sverige som ett så kallat uppmarschområde om man hamnar i konflikt med, sig Ryssland eller Kina utan att de har blivit attackerade så att NATOs artikel 5 börjar gälla. Så att även om Sverige inte dras in direkt i ett krig så kommer vår mark att användas av USA för att kunna begå krigshandlingar mot andra länder. Och som vi nu också har konstaterat här på fredsnytt senaste tiden, så innebär också avtalet en massa inskränkningar mot svenskarna. Dels så innebär det att försvarsmakten sätts på undantag när amerikanarna ska prioriteras tillgång till skjutfälten. Och vi ser ju också nu att det är många som riskerar att bli tvångsutköpta från sina hem och sin mark när USA vill expandera sina 17 militärbaser. Så utan att ett enda skott har avlossats så har våra politiker kapitulerat för världens största militärmakt och mer eller mindre låter dem ockupera oss. Och hur motiverar man allt det här? Man försvarar det helt enkelt med att det skulle utgöra en del av vår trygghet, att det är en del av försvaret och pekar ut Ryssland som ett stort hot. Det här handlar inte om att ta ställning för eller emot Ryssland. Det här handlar om att vi tar ställning mot att en främmande makt ska sitta här med sina vapen på vår mark. Och jag följde en stor del av den här debatten som ägde rum i riksdagen om det här och såg hur de motiverade. De enda som hade staken nog att verkligen opponera sig, det var Miljöpartiet, Vänsterpartiet samt de två vildarna Elsa Widding och Jamal el hay De motsatte sig det här och de försökte komma med, ställa frågor om hur det blir med kärnvapen. För det vill regeringen inte skriva under en klausul om att de får inte förekomma på svensk mark. Plus att vi vet inte hur det kommer bli om amerikanska soldater begår brott mot svenskar, om de kommer dömas i svensk eller amerikansk domstol. Inget av det här ville de svara på, utan det kom en massa anklagelser om att de går Rysslands ärenden. Håkan Svenneling från Vänsterpartiet fick höra att han var USA-hatare och ingen av dem vill någonsin ge ett konkret svar på varför vi inte ska sätta in ett förbud mot att ha kärnvapen på svensk mark. Då de istället prata om att det är så farligt om USA börjar rusta ner samtidigt som Kina och Ryssland har kärnvapen. Det var inte det det handlade om. Det handlade om att vi ska inte ha kärnvapen på svensk mark, men det kunde de aldrig svara på. På. Så det var därför drog jag ut på debatten under så lång tid. Och det började ju de här dsa förespråkarna sen stå och gnälla över. Det är väldigt många personer som hamnar då i skamstocken den här gången. Kan du nämna några stycken? Ja, jag kan säga ett par stycken. Dels är det ju, vi skrev ju om henne idag nu på Frihetsnytt, Ellen Juntti, som förlorade sin plats i civilutskottet för att hon röstade mot könsbyteslagen. Hon var en av de som röstade ja till det här avtalet så att hon rättar sig in i ledet när det verkligen gäller. Och sen så har vi ju Socialdemokraterna, har vi en lång rad med personer. Det är ju Ardalan Shekarabi, det är Magdalena Andersson, Tobias Baudin, Morgan Johansson, Peter Hultqvist med flera. Och även i Sverigedemokraterna så har vi massor med personer som jag ändå tycker har sagt och gjort en del vettiga saker vid olika tillfällen. Däribland Björn Söder och Jessica Stegerud. De röstade båda ja till det här. Jimmy Åkesson och Richard Jomshof var inte på plats i riksdagen. Men jag antar väl att i och med att de är de som styr och ställer så tror jag att de i högsta grad är för det här avtalet. Men... Bara för att jag inte kan räkna upp alla namn här i sändningen nu, så kan ni som ser det här, ni kan gå in på fredsnytt.se och kolla på den artikel eller det inlägg som den här filmen läggs upp med. Där har vi lagt upp namnen på alla riksdagsledamöter som röstade ja till det här förslaget. Vi har delat upp dem utifrån parti och de står i namn i bokstavsordning baserat på efternamn. Så ni kan väldigt lätt hitta och se vilka det var som gav sitt bifall till att Sverige frånsade sig sin självständighet. Tack så hemskt mycket för att du har lyssnat till det här och tycker du också att det här är bra program och bra inslag? Skänk då en villkorslös gåva och visa din uppskattning eller ännu bättre, bli en betalande prenumerant till Frihetsnytt och skriv jättegärna i chatten vad du tycker och tänker om det här.